mycket bättre. Sparade vi en halv sekund åtminstone. Det är ganska tvärt. Det här känns bra. Det känns mycket, mycket bättre. Nej. Igen. Samma jävla ställe som förra gången. Ja. Det där gillar jag inte. Nej, jag vet inte varför jag gör det. Oj, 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 han ställde om framhjulet. Nu kommer den här höger ner. Och så kommer den där tvära här nere då. Här kommer den. Och så vänsterrätta. Ja. Dåligt. Och så är det varnade här då. Och hårnålen. Ja, det går inte att göra så mycket bättre. Nej. Bara ta sig igenom. Den här är svag. Sen kommer den tvära. Ja. Och den var grötig. Bra. Vänsterrätta. Ja. Vänsterrätta, vänsterrätta. Var den här mycket eller? 4 ungefär. Där framme är det tvärare. Ja. Här. Och här. Och så flat out. Och det här kommer du ihåg, tvära vägbytet. Och så sväng. Det blir riktigt bra. Det är skitbra. Men nästa är tvärare. Den här är tvärare. Det här är de kör av. Ja, vad står de? Och så är det en tvär. Och sen är det den där långa jäveln, vänstern. Ja, just det. Fortsätter. Bra. Jajamensan! Nu jävlar. Han satt som en smäck. Håll dig kvar här nu. Ja. Tvär höger. Etta eller något sånt där. Jajamensan. Och det här är bara fullt. Och sen så kommer Kommer den här jävla stenen som vi ska Ja, ta upp under kör. bergedagen. Nu ser du, Ta det lugnt nu. ser du den? Den här bergskrallen. Kom ut. Där har du den. Ja. Det där gick lite fortare. Det gick mycket fortare. Och den här gången vet vi att det är rakt över krönet. Nej, de ser oss. Gud. Och sen efter krönet så kommer det 3:or och 2:or. Men jag vet inte vad. Ja. Här är tror jag en 3. Och så tror jag det är en 2 här. Som kommer nu alltså. Här upp. Och sen kommer den här långa jäveln här. Ja. Den vill vi inte sådär. Ska inte klättra på bilar här nu. Sådär ja. Det här körde du jävligt Här bra. gick det skitbra. Fan vad bra du körde. 3 sekunder tror du det? Minst. Mycket nöjd med din körning här. Kul att du, Ja, det att var du lyckas roligt. ändra så radikalt.